Hallå allihopa och välkomna till en helt ny kanal. Idag så är det en FIFA-video och den här FIFA-videon är lite bullshit egentligen. Snart kommer ju FIFA 16 ut och som ni ser, jag råkar sälja Bale för 87 tusen. Jag råkar bara sätta ut honom för det. Det var inte meningen. Jag tänkte höja honom till 100 000 men ja, det blev så. Så som ni ser nu. Jag har sålt hela min klubb. Jag menar verkligen hela min klubb. Det är några som är kvar. De flesta kan man veta det. De flesta är bättre untradeable eller, ja, som man inte kan sälja liksom. Vissa har jag sparat. Men varför jag gjorde det här var för att ja, FIFA 16 kommer snart ut. Och jag kommer inte spela FIFA 15 mer efter när FIFA 16 har kommit ut. För jag kommer spela mycket Black Ops 3 och mycket FIFA 16. Och det är typ den enda spel jag kommer spela. Dessutom, vi kan kolla om det finns någon jag kan köpa här. Jag tänkte göra en pack-opening idag eftersom att jag har så mycket pengar. Så att vi kan kolla om det finns några. Ibrahimovic har jag spelat med en gång, jag gillar inte honom. Det är många legender. Som ni ser, alla på den här rutan hade jag kunnat köpa. och det är väldigt sinnessjukt. Så ja, jag vill bara säga det här. För vissa av er så kanske det här blir väldigt förvånande. Ni kanske blir väldigt förvånade över det här. Men alla pengar som jag har tjänat på det här kontot, jag har bara köpt coins en gång. Och det var när jag gjorde den 500k packåpningen. Sen har jag köpt mer, jag lovar. Jag svär på allting som jag har. Jag har inte köpt mer coins efter det. Så att Bale och Robin i samma lag, de sparar jag till. Så att alla spel, allting som alla senaste FIFA-videos, om jag har köpt någon bra spelare så, eller två stycken, så ja, de vet det, köpte jag för mina egna pengar och ingen annans. Så att ja, jag har inte spenderat en enda krona på det här. Och det är väldigt sjukt. Den här, vet du, legenden är väldigt bra. Vi hade kunnat köpa honom. Fast som sagt, vi har inget lag runt om. Så det är ingen idé. Jag tänkte göra en packöppning i alla fall. För det finns 25k packs ute. Och i finns, det finns ingen packlack kvar i FIFA 15. Så att ja, men vi öppnar då. Här var det ingen bra. Vad ska vi skicka om? Skicka dem till klubben. Vi får se om jag kommer radera mitt lag idag. Eftersom att jag inte har något. Och det är ens onödigt att ha ett lag då. Vi har Ronaldinho. Så bra. Ja, vi fortsätter bara öppna. Stäng av TV-pack. Så nu har jag stängt av min TV. Och shit, jag skärmar också. Jag ändrar skärm. Nu ska vi se. Min TV. Vi går tillbaka. Åh, vi fick bra tänk. Och stänga av TV-packet funkar faktiskt. Ni såg inte att jag stängde av TV:n, men jag lovar, jag stängde av TV:n. Vi kör en gång till. Stäng av TV:n nu. Så här. Vi väntar en liten stund tills det öppnar. På TV:n igen. Och vi får. Vad får vi? Nej, vi har inte fått någon bra. Det var inte så jättebra. Benat, ja. Inte så jättebra, va? Okej, vi tar ett skip pack. 1, 2, 3. För ingen bra. Herregud, vad dålig packlock det är. Ni ser själva, det är ingen bra packlock. Okej, vad ska vi göra? Vi tar ett nose pack. Ja. Ja. Och upp. Och ja. Ja, så. Ni kommer inte se att jag gjorde nose pack när jag gjorde det faktiskt. 3. Wow! Vilka packs vi får idag, alltså. EA, snälla någon. Ta ett vanligt pack också. Och bajs. Herregud, vad dåliga packs vi får. Flesta av er kommer säkert tycka att jag är en idiot som säljer min klubb nu och spenderat alla mina pengar och allt sånt skit. Men
Jag har tröttnat på FIFA 15 och det är dags att säga då till det. Jag ska kolla om det finns någon bra spelare här. Tror inte det, va? Ni kan se alla mina spelare här, först den allmänna som untradeable. Ja. Det blir en liten club tour här också. Roligt. Och sen är resten bara broms. Det har varit väldigt roligt att spela FIFA 15 med mina tittare. Men ja, vi ska säga hej då till klubben nu. Radera klubb. Vi tar på ja. Ange koden. Vilken var det? 17. 19. Jag vill bara säga tack ännu en gång för alla likes vi har fått, alla visningar vi fått, all prenumeranter som vi har tjänat på grund av FIFA 15. Men om några veckor så kommer FIFA 16 ut. Det finns redan några som spelar FIFA 16 för att man kan spela alltså innan alla andra. Men ja, jag vill faktiskt inte spela med FIFA 15, så vi raderar vår main club om 3, 2, 1, nu. Vad fan? Alltså, varför kunde jag inte radera min klubb nu då? Annikoden. Jaha. Okej. Okay. Sådär då. Nu! Är ni klara nu? får man radera sin klubb idag eller? Där. Är det allvar? Vad snackar ni om? Vänkort på marknaden. Vad svårt FIFA 15 är nu då. De vill verkligen inte att jag raderar min klubb. 80-22. Bekräftar det. Oh my god. Okej, vi bara säger att... Ja, tack för att ni kollade i alla fall. Så fort jag kan radera klubben kommer jag göra det. Hoppas att ni gillar videon. I nästa kommer säkert bli Black Ops 3, Minecraft eller FIFA 16. Så vi ses då. Ha det så gott.